Nei Hansen tappa 23 med Norrland där. Hur ser det ut det? Nej, jag är alltid snögt vid det. Det är inte gott nog. Simpelthen förvånat. Vi ränner inte några laktor och ja, inte något gott. Vart är en halvlag, första lag, så missade det inte att hända? Vi spelar upp med dem och inte till en tursmås efter att det förra laget. Och så hände simpelthen att renna från kott, eller vi simpelthen får alla välja rigare och ja. Samtidigt spelar upp på den här som helst. Så det helter att det är bättre än det? Helt säkert. Vi kunde spela handboll. Det var ju det i fjör. Vi spelade bättre än det. Det har spelat upp med dem goalen och det skiljer sig hur vi kunde göra det nu. När mätte att det för kanske kom topp 3 år, helt och sadek att det kunde det? Vån där det ser så ut med hvis det kommer vänta så har jag säker på att det förräcka. Tack. Alltså Christian vinner 3-3 mot StÍF där. Hur ser det ut sen? Men det är väl lagt där det men spalt inte upplockar bästa så ett omstund är det öle gott. Är det Det skjuter sig inte ut sig. Hade det större då? Ja, vi drar inte få alla spela och det checkar alla vem jag nu så. Jag har alltid haft större då så som tempo inte vart det som borde vara.